Hittills i alla fall. Nej. Ja. Lite svettigt, men det är härligt. Vänja för att kunna göra det här skitjobbet och vara, jag tycker alla visar ett jävla bra humör och en jävla hjälpsamhet mot varandra, så ska vi fortsätta med det. Det är båda gott och det är den här vägen vi ska vandra. Vi var beredda att göra skitjobbet med ett leende på läpparna och visa en jävla hjälpsamhet mot varandra. Skönt jag bara.